Hej Björn! Hej Tove! Tack för senast! Tack själv! Vi träffades ju på Digital Temalördag tillsammans med bland annat Helene Kemmi. Och vi pratade och samtalade och skapade kring när kartan inte stämmer, vad händer då? Och idag ska vi få en liten tillbakablick. En liten sammanfattning av en dag för min del. Det blir jättespännande. Ja, när kartan inte stämmer, då är det lätt att bli vilsen. Och när man blir vilsen, då söker man efter någonting som man kan hålla fast vid, något som visar vägen. Vi ska dröja lite kring tanken att livet är i rörelse. Varenda dag är vi i rörelse. Och det betyder att det händer nya saker hela tiden som vi inte har planerat. När det händer saker som vi inte har mött tidigare, då blir det spännande. Därför att då kan det hända någonting som leder oss vidare. Jag skulle vilja använda ett ord som vi alla använder många gånger varje dag. Det är det lilla ordet jag. Jag har gått vilse. Då händer det mig. Man kan säga jag är arg. Eller jag är glad. Eller jag är upplivad. Jag är intresserad. Det här jaget, det upplever vi väldigt viktigt. Vi uppfattar det som hela oss. Men det är det inte. Därför att det här jaget, det är någonting som har vuxit fram långsamt. Den största överraskningen i livet, den har vi bakom oss. Då hade vi verkligen ingen karta. Och det var på vår födelsedag. Då hade vi 9 månader bakom oss av total bekymmersfrihet. Helt skyddade, omslutna. Och så möter vi en värld som vi inte vet någonting om. Och det som händer då är att vi möter människor som talar om för oss vem vi är. När vi möter en annan människas blick, då förstår vi att vi finns. Att jag finns. Någon ser mig. Alltså finns jag. Och om någon säger att du är dålig, ja då har jag ingenting att sätta emot, utan då tror jag att det är så. När någon säger att du är vacker, eller du är stark, eller du är svag, så blir det lätt stämplar på vår jag-känsla. Om man blir speglad inte bara i människor, utan speglad i Guds blick, då händer någonting annat, därför att Gud, han klistrar inte etiketter på oss så som vi gör, utan han ser hela oss i vårt djup, mycket djupare än vad vi ser själva. Det finns en gammal psalm i Saltaren i Bibeln som skrevs för kanske 2500 år sedan. Där författaren säger: du omsluter mig på alla sidor och du håller mig i din hand. En sådan kunskap är mig allt för underbar. Jag kan inte förstå den. Jag kan inte fatta den. Att uppleva sig sedd av Gud. Att få vara, uppleva att man är inför Gud. Det gör att bilden av en själv påverkas djupt. Man får den sanna bilden av sig själv, inte den som är påklistrad. Det finns ett litet ord som jag använder och det är ordet ego. Och ego betyder ju jag. Men vi använder det också genom att säga egoistisk eller egocentrerad.
Och vårt problem är att vi blir så upptagna utav vårt eget jag att omgivningen blir det. Det uppstår ett avstånd mellan jag och det som är utanför mig. Men om man kan, som vi sa innan, inför Gud kan man säga du. Till exempel i bönen. Och när man säger du, då betyder det närvaro, närhet. Man kan vara alldeles tyst inför Gud. Man kan till och med ha slutna ögon inför Gud. Man kan till och med sova om man är fortfarande inför Gud. Då är inte egot det som tar för sig av andra människor, utan det är en djup upplevelse. När man är egoistisk, då blir allting annat periferi i ens liv. Kommer i andra hand. Och det är svårt att älska om man är egoistisk. Man kan egentligen inte älska sig själv heller, därför att man gör det mycket därför att man är osäker. Man har ingen bra bild av sig själv och då måste man jämföra sig med andra och helst se att andra människor inte är bättre än jag. Livet är rörelse. Och eftersom det är rörelse så möter vi överraskningar. Och det är det som är livet, att möta överraskningar. När barnet föds, och den erfarenheten har vi alla, då möts vi av den stora överraskningen, kanske livets största, att vi möts av ett par blickar. Vi möts av någon som väntar på oss, någon som tar emot oss, någon som håller i oss, någon som sjunger för oss, någon som ser oss. Det är en fin början. Man skulle kunna sätta ett namn på det och säga att livet börjar med ett stort ja. Och det är nödvändigt för att livet ska bli bra. Det finns ett fint ord för det här. Via positiva. Och det har betytt mycket för mig att använda som en slags övergripande bild utav allt det som blir positivt för oss. Många tänker sig att Gud mest är intresserad av våra svagheter. Men sanningen är att Gud är mest intresserad av att välsigna oss. Att stödja oss. Gå före oss. Och att vi ska vara mottagare. Och det här mottagandet, det är trons början. Men nästa överraskning som vi möter i livet, den är inte lika positiv om man säger så. Därför kan man kalla den för via negativa. Och varenda människa som lever, du och jag, vi har mött händelser i livet som har sårat oss, som har gjort att vi inte, som har skrämt oss, som har bekymrat oss, gjort oss oroliga. Och mycket därtill. Och vi har också gjort saker och ting som inte har varit bra för oss själva. Och vi har också gjort saker som inte har varit bra för andra. Och då kan man tycka att det här är motsatsen till via positiva. Men det är det inte. För via positiva finns kvar. Finns alltid kvar. Via negativa, det betyder att man inte behöver fly ifrån det svåra, utan man kan vara kvar i det, acceptera det, ta emot det och överlåta det i Guds händer. Det finns ett vackert ord, nämligen överlåtelse. Surrender. Det här att överlåta sig i Guds händer. Jesus säger och sa många gånger: var inte oroliga. Frukta inte. Var inte rädda. Sen tog han bilden av en planta och sa: titta på liljan. Den bekymrar sig inte. Se på fågeln. Den bekymrar sig inte. Och det är precis vad han vill säga till oss.
Och att vi lär oss att möta det svåra, det gör oss öppna för att ta emot någonting som är större än vi. Och det är trons hemlighet. När vi vandrar den här vägen, via positiva, via negativa, då öppnar sig vägen för via kreativa. Det vill säga, vi lär oss någonting av det. Vi upptäcker nya saker. Vi möter nya erfarenheter, men det skrämmer oss inte. Därför att vi är i gott sällskap. Via kreativa handlar egentligen om att släppa taget om det egna, det som bekymrar, kanske rent utav det egna jaget. Och när man släpper taget, då ger man rum för någonting annat som är större än en själv. Och det är där den stora överraskningen kommer in, gång på gång, även i vuxen ålder. Man möter blicken som ser mig med andra ögon. Det här låter lite abstrakt kanske. Men jag skulle vilja ta bilden av en person som skildras i Bibeln och som kan kasta lite ljus över det. Jag tänker på Jakob. Jakob i Gamla testamentet, en gammal berättelse, ännu äldre än den här texten ifrån psalm 139. Jakob växte upp i en familj med fyra personer. Esau var hans bror, hans storebror. Och så hade han mamma och pappa, Rebecka och Isak. Man kan tycka att det var en positiv start i livet i den här familjen. Men för Jakob så fanns det ett problem. Han var allt för ivrig att ta för sig av välsignelsen som pappan skulle ge till brodern. Och hans jag gav inte plats för hans bror. Gav inte plats för sanningen heller inför sin pappa. Och mamman uppmuntrade honom också att ljuga inför sin pappa för att ta emot välsignelsen när Jakobs pappa blev gammal. Det som hände plötsligt sedan blev en stor överraskning. Därför att när brodern kom hem och såg att han hade blivit bedragen på sin pappas välsignelse, då blev han ursinnig. Och han skriker till sin bror: "Vad har du gjort? Jag ska döda dig." Och mamman säger till sin son: "Jakob, nu måste du skynda dig härifrån. Du måste fly, annars händer det någonting förfärligt med vår familj." Nästa scen ser vi Jakob på flykt ut i öknen. På flykt mot en framtid. Han hade ingen karta. Han visste inte vad som väntade. Det som händer då är att han blir trött. Naturligtvis blir han trött. Han lägger sig ner på ett plats som han tyckte såg någorlunda skyddad ut och somnade. Och när han sover så kommer en dröm till honom. Och han drömmer att änglar stiger upp ifrån platsen där han har sin huvudgärd och klättrar på en steg rakt in i himlen. Och klättrar ner igen till honom och klättrar upp igen och ner igen. Och när Jakob vaknar på morgonen och gnuggar sina ögon så säger han till sig själv: "Gud bor på den här platsen. Och jag visste det inte. Jag visste det inte att Gud bor här." Tänk att man kan bli överraskad till och med i sin dröm. Till och med när allting ligger i spillror och man tycker att man har misslyckats totalt. Då finns det någon som ser det hela ifrån ett helt annat perspektiv. Som visar att det finns en karta. Det finns en karta över fortsättningen. "Jakob, fortsätt. Fortsätt. Jag är med dig. Och jag ska inte svika dig."
Så får vi följa Jakob under ganska många år. Han blir förälskad. Han får arbete hos sin morbror att vakta djuren. Och så småningom, efter många år, så tänker han, nej, jag vill gå hem till min familj, till mitt hem. Jag vill möta min bror. Jag vill på något sätt återställa det som var. Och när han då har bestämt sig för det och han är ute på vägen, har han många djur med sig och tjänstefolk och barn, en stor grupp människor. Och Jakob säger när de kommer fram till floden, ni allesammans, ta med dig djuren, ta med dig barnen och gå över på andra sidan. Jag stannar kvar själv, alldeles ensam. Och det som händer då är att Jakob möter en gestalt som han inte riktigt förstår vem det är. Och hans första tanke är att säga till gestalten, välsigna mig, välsigna mig. Jag släpper dig inte med mindre än att du välsignar mig. Vad heter du? Men han får inget svar. Det enda svaret han får är, du heter Jakob. Från och med nu ska du heta någonting annat. Du heter Israel. Ett tecken på att nu går du in i en helt ny fas av ditt liv. Den stora överraskningen att upptäcka att man blir förvandlad. Förändrad. Och så förenas han med sitt folk och fortsätter längs vägen. Och snart får han höra att brodern kommer emot honom med mycket tjänstefolk. Och han blir förskräckt. Förskräckt till döds. Och den gamla scenen spelas upp för honom. Men det som händer är att trots att han sänder ett antal kameler och getter och får i förväg som en slags offer till sin bror. Ett sätt att försöka köpa sig fri. Då säger brodern så här via sina tjänare. Jag behöver inte dina gåvor. Jag behöver inte dina tjänster. Jag vill möta dig. Och så ser man två bröder som sakta närmar sig varann. Faller varandra om halsen. Och gråter den djupa gråten. Utav tacksamhet, försoning, ett nytt skede i sina liv. Och nu öppnar sig kartan på nytt. Via positiva, via negativa och via kreativa. När man släpper taget, då finns det möjligheter för att ta emot någonting utöver sin egen förmåga. Man kallar det ibland för inspiration, intuition. Guds ande verkar i oss på ett dunkelt sätt som vi inte har kontroll över. Men det kan förändra allt.